I torsdag spelade sista grundseriematchen och ni avslutar med seger mot Färjestad. Erik, hur skulle du vilja summera den matchen? En bra bortamatch från oss. Tycker vi kommer ut riktigt bra i första perioden. Även om vi ligger under med 1-0 efter den, så tycker jag nu ett gott hopp inför vad vi har presterat. Och inte fortsätta att trumma på det andra för utdelning och sen i tredje. Så ett ställningskrig och få in en kvittering. Och, jag tycker trots summa summarum tycker att vi som dikterar matchen ganska bra och går väl rättvist. Vi är rättvist som segrar ur den. På slutspelet närmar sig, hur har förberedelserna sett ut så här långt? Så här långt har det varit lite vila, lite återhämtning i helgen. Och igår började vi starta upp månaderna med förberedelser inför veckan och inför fredag. Så allting som vi gör är inriktat för att vara i bästa möjliga form på fredag. Och kvartsfinalmotståndet blir inga mindre än Frölunda HC. Dina tankar om motståndet? Ja, det blir tufft, men jätteroligt. Vi mötte dem ganska nyligen här i ett dubbelmöte och jämna matcher båda. Så kul, och hoppas på fullsatt både i Skandinavien och här vid arena. Så jag längtar jättemycket till att få dra igång. Ja, som sagt, som du säger, det har varit jämna matcher. Vad tror du vi kan förvänta oss för matchbild när det drar igång här på fredag? Det kan nog bli ganska tufft, tror jag. Vi har känt på varandra lite och lyssnat där, och känslan är att det kan bli ganska tufft och sådär. Sen har varit ganska målrikt, och jag vill inte riktigt Lakers hockey och spela målrika matcher på det här sättet. Så lite mer tillkamp för såsmässigt skulle jag vilja se, men sen får vi göra lite mer framåt. Så, tufft, men bra matcher, tror jag det kommer bli. Och det var ett annorlunda slutspel förra året. Denna gång kommer vi kunna se publiken tillbaka igen, att få tillbaka fansen igen. Hur stor betydelse har det när ni kliver in i slutspelet här? Det betyder ju jättemycket. Sen självklart är det ju åt andra hållet emot så att de också får tillbaka sina fans. Men det är ju därför vi spelar, för att vi ska på något sätt uppföra för publiken och göra en fantastisk underhållning tillsammans här. Och det kan inte bli bättre än i slutspelet, så det är bara en extra krydda på moset som gör det mycket bättre. Tack så mycket, Erik, för att du stannade till, och lycka till här i veckan. Ja, tack så mycket.